Farmen Viktor om sjukdomen, nu berättar han, en chock. Farmen-deltagaren Viktor Bergström blev sängliggandes i måndagens avsnitt av Farmen. Nu berättar han förhänt om sjukdomen. Farmen 2023 är i full gång och i nuläget har deltagarna klarat av hela 7 veckor. En person som fångat svenska folkets uppmärksamhet är Viktor Bergström, 28. Förra veckan fick han det stora uppdraget att vara storbonde, något som han skötte med bravur och alla uppdrag blev godkända. Även denna vecka var planen att Viktor eller Eddie Jesser, 46, skulle bli storbonde. Men efter att Tova Andersson, 34, förlorat i tinget och skulle ta sitt beslut så tänkte hon om totalt. Tanken var ju egentligen att jag skulle välja Eddie till storbonde, men sedan gick jag på min magkänsla. Eddie och Viktor har styrt mig, men det fattade jag inte där och då, de fanns där för mig, det gjorde de. Men de styrde mig, sa Tova till Hänt. Viktor om att inte bli veckans storbonde. Det blev alltså till slut Tora Brandström, 24, som utsågs till veckans storbonde och det är något som Viktor är glad över. Jag ville ju inte spela ut Tova. Men problemet var ju att hon ville ju lämna och ge upp. Då sa Eddie att då får vi väl ta henne och så blir vi storbonde. Men i mitt huvud så visste jag ju om att hon och Tora hade ju klickat, säger Viktor till Hänt och fortsätter. Men att det blev Tora gjorde inte mig något i själva spelet. Farmen Viktor om sjukdomen, som tittarna aldrig fick se. Något som stack ut från det vanliga i måndagens avsnitt var att Viktor fattades på frukosten. Istället låg han i sin säng och mådde inte alls bra. Nu berättar han vad som hade hänt. Nej, det var ju salta grissjukan. Jag tror att det hade att göra med att jag åt så jävla mycket kött. Alltså jag åt ju hela tiden, jag gick ju upp på kvällarna, stekte min egen stek och käkade. Det var ju så mycket protein som märktes av där, berättar han förhänt och fortsätter. Jag blev helt väck och hade huvudvärk, men det gick över fort. Jag vilade lite som man får se i avsnittet. Sedan så var det ju så att Eddie kom in med en trolldryck till mig som gjorde att jag vaknade till och kom på fötter när Anna kom in där med sin vita klänning. Viktor behövde inte uppsöka vård eller undersökas av läkare, så enligt honom själv berodde det alltså på att han ätit så mycket protein och Eddies dryck ska ha gjort susen. Nej, det var jag som kom på det ordet själv, men jag blev väl dålig för att det var så salt. Alltså jag åt så jäkla mycket kött så det blev väl en chock, säger han och avslutar. Det är svårt för en viking att vara sjuk.